just think about the silence that hides behind your smile. Between the lines, I was walking on the exits that whisper keep your distance. Between the lines, I was watching what you're doing, pretending to be blind. Just a shadow, you can never pin it down. The words are always hollow, never yes or no. Sit in the middle ground between the lines. Tack Totta Näslund. Varsågod Johannes Brasen. Tack. Får jag fråga dig en sak? Vad hände egentligen med din bror? Han blev överkörd av en bil. Nej. Uff, vad hemskt. Uff. Ja. Vad var det för sorts bil? BMW. Oj då. Oj. Jaså. Vad var det för sorts modell? Och 635, CSI. Nej, gud. Oh, det var som tusan du. Sån skulle man haft det. Mm. Kostar skjortan förstås. Ja, visst. Det är ju 495 000 på gatan. 0 till 100 på 6,9 sekunder. 295 knyck. 265 hästar. Ja. Jaså du, din bror han blev överkörd av en BMW 65. Mm. Ja, vi trodde ju först att det var en japan, vet du. Jaså. Och det hade ju varit för jävligt. Ja, ja. Men det kunde varit värre också, en sketen Fiat. Är du bättre? Ja. En Rolls Royce, Silver Clown till exempel. Ja. Aldrig får man vara riktigt nöjd. Nej, det är sant.